Tjena! I dagens vlogg så kommer jag att montera min framvagnsbalk. Jag har fått ganska mycket frågor vart jag har lämnat in det på blästring och pulverlack. Och det är MLs i Norrköping som har gjort det. Och det är inget samarbete utan jag tänker bara att de gör ett bra jobb för en vettig slant. Så kommer jag länka deras hemsida i beskrivningen. Så nu sätter vi igång. Senare får den på, men nu får vi fortsätta sätta dit resten. Så ett tips: underrättsbehandla inte innan du gör det här. Kolla, vi skitiga som fan. Precis som att man har fått fågelbajs i håret. Vi lämnar in framvagnen så satt muttrarna på, eller bultarna, så som ni ser här är det ganska mycket färg så måste slipa ner det. De går inte i. Så det ska vi göra nu. Gick den i? Men då så. Fy fan. På banka. Ja. Aj. Aj! Det är så mycket sån. Damporna. Alltså den här jävla påsen. Ja men Matte. Ja, men vänta nu här innan vi fortsätter med den. Denna sidan var mycket lättare att köra på än på andra sidan. Det var för att vi hittade ju, det var ju färg på bultarna som sagt, så. Men nu sitter det här. Nästa sida har vi ju, måste vi ju lösa. Eftersom att det satt färg i bulten så har vi hållit på nu att försöka få bort den ur främre länkarmen. Den sitter fast i bussningen. Så vi får väl se och vi får ut den. Vi har testat allt möjligt, men vi vet ju i alla fall att vi behöver beställa en ny bult. Så ja, eftersom att vi har hållit på med detta i några timmar nu så känner väl vi oss lite färdiga. Man vill bara gå hem liksom. Så vi får ta nya tag imorgon. Eller hur? Du vill inte ens prata, du är så arg. Okej, nu händer nu. Vad ska du göra? Ser man den här? Ja. Eftersom att jag tappade bort mina såna här så var jag tvungen att beställa nya från Toyota. Så nu har de kommit, så nu kan jag fortsätta med att sätta dit övre camberstaget eller vad man kallar det. Och vad har man lärt sig av det här då? Att släva inte bort dem för de var dyra som ingen. Vill du säga hur mycket de kostar? 800 spänn. För 2? Ja. Fy. Och jag menar,
När man tittar så är det ju bara, ja men det är vanliga långa bult. Med väldigt lång hals. Så att nej, det är tråkigt. Okej, vad skulle jag lägga in en bricka? Kan vi se om det kanske behöver sättas på samtidigt. Och vi... Nej. Vänta. Jag ska lysa. In. Där. Är den i där? Ja. Gud! Sen kanske folk undrar varför jag har blästrat och pulverlackat grejerna. Men det är för att jag tycker det är roligare att sätta dit fräscha och nylackade grejer än att sätta dit gammalt, typ slitet. När man ändå håller på. Så framvagnen är väl typ klar, den där spindlarna då. Men när vi lämnade in dem på blästring och våtlack då, så även om vi maskerade så tror jag att det har kommit in pulver från blästringen då, eller sand från blästringen, så den är ganska seg. Så jag vet inte om vi ska byta lager eller om vi ska typ försöka rengöra det på något sätt. Så därför får framvagnen vara klar. Och det kommer komma en video varje söndag klockan 5. Så glöm inte att prenumerera och tumma upp klippet och kommentera gärna vad ni vill se och lämna gärna feedback. Det är ganska kul att veta vad ni tycker. Och i nästa avsnitt så kommer ni se det här. Ha det gött!